Slitna torkarblad kan vara en direkt säkerhetsrisk eftersom sikten genom vindrutan blir sämre ju äldre och mer slitna bladen blir. Men som tur är det väldigt enkelt att byta torkarblad. För att vara säker på att du får blad som passar din bil är det bra att ta måtten på dina befintliga torkarblad. Sen köper du torkarblad som har samma längd. Våra torkarblad har universalfästen som passar de flesta bilmärken. För att ta bort ett gammalt torkarblad behöver du lyfta upp torkararmen. Öppna eventuell låsmekanism. Därefter kan du haka av torkarbladet. För att montera det nya bladet behöver du öppna eventuell låsmekanism. Sen hakar du fast torkarbladet och knäpper fast eventuell låsning. Var försiktig när du lägger ner bladet mot vindrutan så det inte riskerar att bli deformerat. Vi har två typer av torkarblad, klassiska standardblad med metallhölje och flatblades som ger ett jämnare tryck över rutan. Flatblades är oftast effektivare och tystare jämfört med standardtorkarblad. För att förlänga livslängden på dina torkarblad kan du använda en ren trasa med koncentrerad spolarvätska. Men tänk på att skydda händerna med gummihandskar.